Thank you.
Typ samma sekund bara. Det kommer.
Up in the city walk the wind. I could have spent a month of Sundays talking about the places I've been. Oh, I played the blues in England. I miss the Queen. She really dug my style, but the Queen is not my thing. I'm going back to Dallas, living in the palace of the King. Moscow was much too cold. Oh, I could have played down in Denmark, but the girls there are much too old, no. Oh, let me tell you something funny. I don't know what they say. Can you find a ship that speeds up for, oh, any price I pay? I'm going back to Dallas, living in the palace of the king. I'm living in the palace of the king. Yes, I'm living in the palace. Oh, nothing in me service quite the same. No. Hey. Make you smile, oh, every note I play, oh, I can make you happy, oh, playing the blues my way. I'm going back to Dallas, living in the palace of the king. Yes, I'm living in the palace of the king. Yes, I'm living in the palace. But this blues I sing, I'm going back to Dallas, living in the palace of the king. Yes, I'm living in the palace of the king. Yes, I'm living in the palace of the king. I'm living in the palace of the king. Yes, I'm living in the palace of the king now. Så mycket! Hjärtligt, hjärtligt välkomna ska ni vara till The Three Kings of the Blues, a tribute show. Där vi ska spela material av kungarna av bluesen, B.B. och Freddie och Albert King. Och jag ska försöka här i mina mellansnack vara lite mer pedagogisk eftersom vi trots allt är på en skola. Och det här är en examination som min kära Leo påpekade här ute just. Så jag ska försöka att inte bara säga såna här roliga grejer som när jag annars pratar mellansnack så säger jag lite sådär skojiga saker, drar interna skämt och bara, ah, kul kille. Men det där kommer jag frångå också ungefär 15 varv innan vi är färdiga på den här kvällen. Så att, men ni vet, jag försöker i alla fall. Den första låten som vi spelade var San Jose av Freddie King. Och det är en instrumental låt uppenbarligen från en skiva som heter Let's Dance Away and Hide Away, som är en skiva med instrumentala bitar som Freddie King gjorde. Och det är någonting som han är väldigt, ska vi säga, känd för på sitt sätt ändå, att han har gjort sina instrumentala låtar medan de andra kingarna har hållit sig att sjunga också. Den andra låten som vi spelar var Palace of the King, som är en låt från hans Shelter Years-period som han pratade om, där han spelade in med Leon Russell på Shelter Studios.
när det var lite mer funkigt och souligt som ni hörde här med det härliga blåset som vi har fått med här ikväll, ja. Och Freddie King var, han föddes 1934 i Texas, och som jag sjöng om här i den förra låten, så bodde han i The Palace of the, City of the Wind, vilket är alltså Chicago. Så han hade liksom en, innan han sen flyttade tillbaka till Texas, och han hade liksom en mix av Chicago bluesen och Texas bluesen då, som båda är klassiska varianter av vår favoritgenre ikväll. Det var det jag hade att säga om Freddie King. Nu ska vi spela en till låt från Shelter eran. Och sen en till låt från Shelter eran. För jag är Child of Time. Men det är inte den låten vi ska spela, utan vi ska spela Boogeyman, Freddie King. Cause I like to get low down. And out of your mothers, you better lock up your daughters, cause the boogeyman's in town. Call me the boogeyman, nobody can do it like I can. Now call me the boogeyman, sit down the king besides the boogeyman now. Sheriff got my number. He locked me up last fall. No, cause I told his daughter, hold on, do the boogie, Lord, I can't go back at all. No, call me the boogeyman, nobody can do it like I can. Or call me the boogeyman, sit down the king besides the boogeyman. Oh, traveling band way down the county line, on and I went down there to do some boogie, Lord, I wound up doing time. Call me the boogeyman, nobody can do it like I can. Oh, call me the boogeyman, I said I'm the king size the boogeyman. Johannes Moen. Towns on the ball. Oh, just a little taste of my good boogie, Lord, I'll make you climb the wall. Oh, call me the boogeyman, nobody can do it like I can. Oh, call me the boogeyman, I said I'm the king size the boogeyman. Oh, we'll be right back.
Sverige. Thank you.
Tusen tack. Yes. Vi ska fortsätta med nästa king här. Vi har, som sagt, vi håller ett pedagogiskt upplägg på den här konserten. Så vi tar kung för kung, helt enkelt. Och vi ska nu gå vidare till, till Albert King. Även känd som Albert Nelson. Det var hans födelsenamn. Han föddes 1923 i Mississippi. Och han har en brokig historia om man läser lite om honom. Han har hunnit varit trummis åt Jimmy Reed och han har varit boxare. Innan han sen började spela gitarr och varit en kung. Det är som man blir en kung om man spelar gitarr. Därför spelar jag gitarr. Och jag tänkte på det här någon förra veckan någon gång så här började jag fundera på att man ska säga någonting klokt. För att jag är lite allergisk mot folk som står och när det är mellansnack. No pun intended. För det som säger ö. Ni får fortsätta säga ö. Jag tänker inte säga ö. Jag funderar på de här tre kungarna. Vad är det som separerar dem förutom deras, hur de bänder sina strängar och om de väljer mollpenta eller durpenta eller något annat inördat. Och jag kom på att man kan lite jämföra dem. Om ni har sett den här filmen The Good, The Bad and The Ugly så tycker jag lite att, att Freddie King är som det, vad ska jag säga, The Ugly. Han är lite sådär. Så där lite dum i huvudet verkar han när man ser honom på film. Han liksom tjoar och skimmar och är det lite otajt och skrattar han och så spelar han vidare. Och spelar lite plonkigt så där ibland. Och det är liksom så här. Så får det vara. Och Albert King, han är definitivt the bad. Alltså han spelar som att han är för jävla förbannad. Och det känns ju bekant för er som känner mig. Och det tycker jag är väldigt, väldigt nice. Albert King hade också en mera soulig kanske och funky sound till sina skivor. Mycket beroende av att han var signat till Stax väldigt länge. Så han jobbade med de här Booker T. Jones och de andra goa gubbarna på Stax-studion. Yes, och 1966 så släppte han en platta med nästa låt. Och om det finns någon låt här i världen som är så här. Den här låten handlar fan om mig, känner jag ibland. Och den, jag är inte alls blygsam idag. Så är det den här. Och det här kan nog fan vara min favoritlåt någonsin. Born Under a Bad Sign, Albert King. Born Under a Bad Sign. I've been down since I began to crawl. And it wasn't for bad luck. In trouble, my only friend. I've been on my own since the old age of 10. Born under a bad sign. I've been down since I began to crawl. And it wasn't for bad luck. I wouldn't have no luck at all. I can barely write. My whole life has been one big fight. Born under a bad sign. I've been down since I was beginning to crawl. And it wasn't for bad luck. I wouldn't have no luck at all. For real bad luck, no. Won't have no luck at all. You know, wine and women is all I crave. Big-legged woman gonna carry me all to my grave, no. I was born under a bad sign. I've been down since I began to crawl. Wasn't for bad luck, I wouldn't have
Tusen tack! And plays the blues for you. Thank you.
not no big name. Lord, I ain't no big star. But I play the blues for you on my guitar. And all of your loneliness, oh, I try to soothe. Oh, I play the blues for you. Tusen tack! Fredrik Sörlund på saxofon, mina damer och herrar. Jörgen Hallin på gitarr. Rising sun says all your sheep bread and powder ain't gonna help you. Nah, no, she's a pretty woman right down to her bones. Oh, you just might as well still leave your skin alone. Oh, pretty woman, what's the matter with you? I got stuck on you, so you just drop the mess and come down off your throne. Stop using my poor heart as just a stepping stone. Oh, pretty woman, what's the matter with you? Someday, when you think that you have got it made, you get in water deep enough so all you can wait. Oh, pretty woman,
Yes. Mina damer och herrar, det är som så här. Om ni har sett den här ensemblen uppträda i tidigare sammanhang, så har ni kanske märkt att vi har en stilig kar från det ljuva landet i Östfinland. Och den karen skulle vara, eller mannen ska vi säga, är Dennis Ståhl. Och han sitter här bakom keyboard idag. Kan han få en härlig applåd för sin insats? Men han låter mig tro att jag kan sjunga. Men ja, det är fel att ljuga lite ibland. På nästa låt däremot så ska han hjälpa till lite här. När vi kör vår sista Albert King-låt. Och den låten heter Breaking Up Somebody's Home. Just one kiss. Heavy rains up ahead on my window pane. Be so loud and clear. Words just spell your name. I got no one to turn to. Tired of being alone. Feel like breaking up someone's home. I know it's useless hanging on when you belong to someone else. Can't fight this feeling. Oh, after all, I didn't make myself. I cry so hard, oh, I believe I'll call a shield. Can't control the vibrations, so my heart just won't stand still. Got nowhere to turn to. I'm tired of being alone. Feel like breaking up somebody's home. Home. I got nowhere to turn to. Time.
Nu, mina damer och herrar. Leo sa att jag inte får dricka öl på scenen, så jag låter bli. Men däremot ska jag dricka en sån här Loka. Och det är väldigt trevligt det. Så, hej. Skål. Köp öl. Nåja, nu är vi framme, mina damer och herrar. Vi är kvällens sista kung. Och det är i min mening den största man som någonsin har gått på den här jorden. Och den här mannen heter Riley B. King, eller även känd som B.B. King. Och han föddes 1925 i Mississippi, även han. Och det är en person som jag har lyssnat så mycket på, och man kommer aldrig låta likadant. Det är ett problem som samtliga gitarrister har, så vill man inte heta Peter Green. Då har man haft tur någonstans. Men det här är en person som när jag lyssnar på honom så känner att jag känner precis vad han tänker på. Och det tycker jag själv i alla fall är väldigt fint. Och ja, det bara flödar känslor från honom och från mig när man lyssnar på hans musik. Och han börjar som de flesta andra av de här kingarna. De är bara tre, så de är inte så många. Så började de sin karriär att de gick i kyrkan när man ännu hade tvång på det. Nu är vi så sekulariserade att vi inte behöver göra den här skiten. Tacka fan för det. Men det som är bra med det är att man blir jävligt bra på att sjunga. Och Gud i himmelen vad han kan sjunga. Så som jag sa om Freddie King är the ugly och Albert King är the bad, så det här B.B. King, han är definitivt the good. Han är bluesens Frank Sinatra, brukar jag säga. Det är bara en sån elegans och sån fantastisk stil som den mannen utger när man hör och ser honom spela. Och framförallt hans live-grejer har alltid varit för mig en sån här grej som man lyssnar på. Man tänker bara, herregud, nu ska jag lägga av. Och vi ska göra vårt yttersta för att efterlikna det här ikväll. Och vi ska låta när vi ska spela från två av hans, i min mening, bästa konserter. Och vi vet ju alla vilken, om ni som har lyssnat på B.B. King vet ju alla vilken konsert vi pratar om som en av dem. Och det är ju Live at the Regal. Och när man lyssnar på den skivan så kunde den ungefär lyssna så här. See me running out against you.
Tack mina damer och herrar. Skål igen. Vi närmar oss slutet. Och här på slutet så ska jag göra lite luriga grejer. Nu är det jag som sa ajajajaj. Inte bra. Nåja, B.B. King är vi på. Och något som tycker jag är en fascinerande, eller inte fascinerande, men en vacker sak med B.B. King som person, förutom att han spelar och sjunger som Jesus, är hans, vad ska vi säga, det intryck av godhet man får när man ser och lyssnar på den här, sa jag förut. Och det här är en grej som kommer fram när han tar upp folk och gäster, vilka han gör. Han har tagit fram förmågor som kanske inte skulle få synas annars, så har han tagit under sina vingar ett flertal stycken och gett dem sitt godkännande på ett väldigt, väldigt vackert sätt som när jag ser och hör det blir väldigt berörd av. Och 1987 på det inte så glada 80-talet för bluesen, det var ju katastrof tills en liten pojke från Texas kom och räddade oss alla. Men 1987 så gjorde han en konsert som heter B.B. King and Friends, där det var gäster nog. Alla var där, om vi säger så. Det är så vi brukar säga hemma på krogen, hemma på Polen när vi är på krogen. Att, ska jag komma dit? Jo, alla är där. Så var det när B.B. King hade B.B. King and Friends. Varenda jävel var där. Och vi ska nu spela en låt som inte är en B.B. King-låt, en Percy Mayfield-låt. Och på den här konserten så gör han tillsammans med Gladys Knight. Och när jag första gången hörde den så då ett av de här tillfällena som jag började lipa, för det var så fruktansvärt bra. Och lyckligtvis, eller jag ska först säga, förstås så kan inte jag sjunga som Gladys Knight eller Percy Mayfield som ni redan har förstått. Men vi har en person här ikväll som kan, och som kan få mig att vilja lipa varje gång jag hör henne. Mina damer och herrar, Johanna Mundlin, välkommen upp på scen. Someone to love. Och det är ju någonting som vi alla känner emellanåt på söndag när det inte gick så bra på krogen den här gången heller. Ja. Är vi med? Send me someone to love.
Mina damer och herrar, Johanna Mundlin. Jag ska bara förtydliga att jag anser inte att Johanna behöver hjälpen att någon ska inse att hon är en blivande kärna. Det tror jag att alla förstår. Men det är alltid bra att vara tydlig. Nu är vi framme vid vår sista låt. Och nu ska jag prata. Och jag tänkte försöka säga någonting som vi skrattar William och kommer av mig. Som inte är skämt och så här. Som jag som sagt annars är bra på. För det är jag ju bra på. Utan det som jag tänkte beröra vi här. Som jag antar att kanske någon i rummet funderar på. Och kanske har gjort någon gång. Eller kanske jag funderar på det. Eller så där. Varför är jag så extremt besatt av blues? För det här är någonting för er som inte går på musikskolan. Men ni som går här vet ju det. Att det är ett evigt tjatande av Filip och hans blues. Och folk tjatar lika mycket tillbaka och retas. Och bara, du hört John Mayer senaste. Och säger, nej för han är skit. Och det var jag rolig i alla fall. Men jag tänkte försöka belysa det på ett sätt. Varför? För det finns en orsak. Och den är, vad ska vi säga, sincere. Den är helt ärlig. Det här är någonting som jag aldrig har pratat på scenen för jag tycker det är om, för jag tycker det är en väldigt löjlig grej egentligen. Men jag tänker jag gör det för att det är mitt projekt det här och då gör jag vad fan jag vill. Det är så här att jag, förutom då att blues är en fantastisk musik, så här bara att det svänger och är gött, så är det ju en musik som tilltalar våra känslor väldigt, väldigt effektivt, anser jag. Det kan man ju förstås ha olika åsikter om, men det är i alla fall min åsikt att det finns inte i min mening någon musik som kan beröra en på det sätt som blues gör och som kan liksom vara en tröst när man känner att livet är skit. Och det är ju igen någonting som är bekant med att jag tycker att livet är skit emellanåt, även om det kanske inte är det på det sättet. Men jag, och något som folk brukar säga att du är så bitter, Filip. Du är så bitter. Och det är väl sant på ett sätt. Jag är bitter över vissa saker. Och kanske framförallt min stora bitterhet i livet, det är att jag är en sån här offer, fast jag är inte ett offer för jag har det bra, jag har haft det bra hela mitt liv så här, ja, det, jag mår bra, men jag har varit, vad ska vi säga, offer för det här ilandsproblemet som heter separation mellan föräldrar och har levt, växt upp med en ganska tråkig bild av min kära far, och det är en person som jag aldrig hoppas att jag ska kunna bli som, för han är i min mening en skitstövel om han tittar på den livesändningen, så varsågod. Och bluesen har då kanske blivit ett sätt för mig att liksom få något slags ro i det där. Och att få uttrycka sig i det. Jag har spelat mycket solon här ikväll och ni kanske tycker att Filip vill visa att han är så bra på att spela gitarr. Wow. Men så är det inte alls, utan jag vill spela vad jag känner. För jag tror att musik är känslor. Det är jag väldigt övertygad om. Ja, och det är någonting som man vill ju berätta någonting åt någon. Och det är vad jag vill berätta. Så min, tack. Men det här med mitt lilla pappakomplex, då kan man säga att det är någonting som har lett till att jag har genom åren sökt efter fadersfigurer där jag inte haft någon annan. Och jag har hittat dem på diverse olika ställen. Framförallt hos min bror, är en förebild för mig på alla sätt. Och även här i Piteå har jag hittat fadersfigurer och förebilder att ha som jag är så oändligt tacksam över att få ha med mig. Och jag tänker bjuda upp de här människorna som jag, igen, jag klagar mest när man träffar mig i vardagen. Men nu tänker jag säga någonting fint och säga att jag tycker väldigt mycket om dem, att jag älskar någon. Och det gör jag för våra kommande gäster. Vi har Leo Holmer, vi har Micke Bäckman och vi har Hanna Vedin som ska komma upp och gästa på nästa låt. Varm applåd! Vår nästa låt är också från B.B. King and Friends-konserten 1987. Det är öppnande numret på den konserten där de gjorde, passande nog, till det som jag just berättade, Why I Sing the Blues. Så nu ska ni få
höra Why I Sing the Blues. Tusen tack för att ni kom hit ikväll. Ge en applåd till Filip Karlström. Sing the blues. I said everybody wants to know why I sing the blues. Well, I've been around a long time, people, I paid my dues. Oh. When I first got the blues, they brought me on a ship. Only one man standing over me and a lot more with a whip. Everybody wants to know why I sing the blues. I said I've been around a long time, people, I paid my dues. Now you're hard, I'm clean. There's something in a bit of life cold and numb. Grass held the papers till the roaches saw it. Everybody wants to know why I sing the blues. Oh, no. I've been around a long time, Mary, I paid my dues. Not again, hard, let me know what I had on.
around me, people seem like everybody got the blues. But I had them a long time, I really paid my dues. You know, I ain't ashamed of people, I just love to sing my blues now. Heter det ju. Olof Jonneby, ursäkta. Han är från Framnäs, man har ingen koll. Fredrik Sörlund på saxofon. Vi har Johannes Moen på trumpet. Vi har min fantastiska vän Linnea Enberg på trummor. Vi har på basen har vi William Åberg. Vi har Dennis Ståhl på keyboard. Anna Verdin, Johanna Mundlin. Tusen, tusen miljoner tack. Och Filip Karlström. Ja. Vi ska också... Innan vi går hem och går åter så ska jag tacka alla övriga inblandade som har hjälpt till och sett att det här har blivit verklighet. För det här har i sanning varit en dröm för mig som har blivit uppfylld idag. Och det är något som jag inte ska kunna utföra på egen hand, uppenbarligen. Innan vi drar hela listan med tekniker och filmare och sådana här runt så ska jag... Först och främst ska jag tacka William Åberg för att han har hjälpt mig att skriva blåsar. För jag är idiot på noter. Och det hade inte blivit någonting utan William Åberg. Sen vill jag återigen rikta ett stort tack till Dennis Ståhl som har ställt upp och spelat keyboard. Och låter mig försöka sjunga. Det är jag också väldigt tacksam för. Det var honorable mentions. Nu kommer vi till resten. Bakom ljudbordet ikväll har vi Emil Aspergren, Daniel Nilsen och Fredrik Lundberg. De ska ha ett stort tack. Uppe på ljusbordet har vi igen från Framnäs folkhögskola. Vi har Vilmer och vi har David som hjälper oss. Se till att vi syns ikväll. Och för er som har sett det här hemma, om det är någon där ute, jag vet inte om det finns någon kamera som man ska titta i så här, man är lite cool som Conan O'Brien på tv så här, men det, så de som har hjälpt till och sett till att det är möjligt är den underbara Tyra Olsson, det är Sara Grenberg, det är Nicole Gartz, det är Aya Mosle och det är Emma Liljegren Gonzales. Tusen tack till er!
sist och inte minst så ska vi rikta ett stort tack till det stora guldkornet i vår vardag här på Piteå Musikhögskola. Och mannen som har sett till att vi får bälja i oss svala drycker i överflöd ikväll. Roger på två kök, en stor applåd! Tusen, tusen tack igen till att ni kom. Det betyder jättemycket för mig. Och tack för ikväll. Och keep loving the blues.